Ja, det så är det ju kompetensen kring de här nya föreskrifterna i regelstrukturen. Tidigare har man haft väldigt grunda kunskaper kring AFSare av olika slag då. Nu med de här nya regelstrukturen och de här sammanfattande AFSarna så tror jag att vi har en möjlighet att uppgradera kunskap. Vägledning blir bättre och enklare i utbildningssammanhang till exempel. Annars så är en hel del detaljkunskap om säkerhets- eller arbetsmiljösäkerhetsnivå är ju ungefär samma som tidigare då. Utan det är ju rollerna som har framförallt förändrats och kraven på de roller man har i ett byggprojekt. Ja, det är ju framförallt omfattningen på utbildningen och vad som är prioriterat i utbildningen. Vi lägger ju en grund för projektering och byggarbetsmiljösamordning på ett bra sätt då. Och vi ger möjligheter till fortbildning genom exemplifiering och fall och så vidare då. Sen kan man ju, beroende på projektets komplexitet och risknivå, så kan man ju behöva komplettera ytterligare lite grann. Men underlaget finns ju för det inom Blendify. Och det är ju ingen snabb utbildning, utan det är ju en utbildning där man utvecklar sin teoretiska kunskap successivt i olika avsnitt för olika roller och i olika faktaområden.